Hej och välkomna till Sundhult. Nu är det morgon och jag tänkte ge mig ut för att släppa ut hönsen och titta till djuren lite. Ni får hänga med. Just nu så är hönsen en bit bort ifrån gården, 400 meter ungefär. Så jag tänkte traska iväg här längs grusvägen helt enkelt. Det är så att precis vid vår gård så slutar asfaltsvägen. De här morgnarna som är nu är helt fantastiska. Det är ljummen vind och fåglarna kvittrar. Igår så regnade det äntligen för första gången på jag vet inte när. Det är riktigt härligt och blött i gräset. Nu ska jag väl växtligheten sätta fart igen. Det har varit lite on hold när det har varit bara sol. Här har vi hästarna. God morgon på er. Vi går här genom hagen, solskensfarmarnas Highland Cattle. Koflocken. Och så har vi citron här som uppvaktar madicken tror jag det. Jag har fått några kalvar här de senaste dagarna. Det är så himla mysigt att ha dem här på våran mark. Vi har ju solskensfarmarna ihop med ett gäng grannar. Sen beror det lite på hur många djur det är i de olika flockarna. Och så var det lämpligt att ha dem. Och just nu passar det alldeles utmärkt med den här flocken hos oss. Det är precis lagom för våra hagar. Här har vi det gänget som föddes först i år. Hej Indira. Hallå tjejen. Det är som små björnungar. Just nu så har vi hönsen här för att testa om vi kan få vår veketåg på den här biten att vika tillbaka lite. Det är väldigt mycket veketåg på en del av den här åken. Säggplöjningen heter den. Och sägg, det är ett gammalt ord för just veketåg. Blöt mark med veketåg. Vi kan se på de gamla kartorna. Så riktigt gamla kartan, först den tidigaste kartan som finns här. Att då stod det sägg över det här området. Men sen har ju då mina förfäder brutit upp den här marken. Vi kan fortfarande hitta stubbar som är kvar. Men då är det en liten del av åken som det är veketåg på. Och det är där hönsen går just nu. Och sen har vi tog alltså hö på en del av det. Sen slog vi av veketågen på resten. Därför det ser så grått eller brunt ut här nu. Det är veketågen och mossan som hönsen nu har jobbat med.
och sprätta upp. Så nu vill vi, nu ska de få gå här en dag till. Så att de får sprätta upp hela området här, hela den här biten. Så här ser alltså veketågen ut när den är avslagen. Den är inte så smaklig, veketågen. Och det är därför som vi vill att den ska minska lite. Det är bara om den är frusen, då äts den utav både hästar och kor. Men på sommaren så gillar de inte den. Och sen är det väldigt mycket mossa. Nu har ju hönsen jobbat på det här. Så vi vill att den ska riva upp mossan. Och så gödsla. Så att det kommer mer gräs. Men imorgon så ska de nu gå på den sista biten här. Och för att slippa sätta upp stängsel på morgonen när hönsen är ivriga på att komma ut, så brukar jag försöka sätta upp det dagen innan, på morgonen innan. Så det ska jag göra nu. Börjar man med att lägga ner stolparna så här. Om inte de sitter så hårt så går det att bara plocka dem efterhand som man går. Det beror lite på hur marken är. Första året så hade vi 50 meter stängsel. Men det blev alldeles för, dels för tungt och sen för många stolpar för att jag skulle kunna hålla dem i en hand. Här går det jättebra. Så vi köpte 25 meter stängsel istället. Och det är vi verkligen nöjda med. Då är det dessutom så att då kan man ta en sida. En sida i kvadraten blir 25 meter. Och då behöver man inte tänka. Man bara går till stängslet är slut. Där har vi grinden. Den tar vi för sig. Det är väldigt smidigt att ha en grind, så blir man inte frestad att hoppa över stängslet. Då är det lätt hänt att eltrådarna så småningom går sönder om man töjer i stängslet. Och sen är det så att vi slipper ju att koppla bort elen om man har en grind. Så det går väldigt snabbt att bara ta sig in och ut, och det är ingen risk att man välter med äggbacken eller så. Man går över. Går ju att koppla isär i hörnet också. Men så här kan man också göra. Men det är lite, det kan vara lite besvärligt om det är hård mark. Det gäller det att lägga ihop stolparna. Inte, så att inte spetsen trasslar ihop sig med nätet. Har två olika
varianter av stängsel. Det är lite olika sådana här bläck i änden. Så denna är till den som heter Farmnet. Den är lite hårdare stolpar. Och det här är istället väldigt snabba clips som är lättare att skarva. Men de stolparna är lite mer veka. Men lättare. Så att det är lite både för- och nackdelar. Då är det ett stängsel till vi har att plocka ner. Vi har alltså 7 stycken stängsel. Så då kan vi ha en fyrkant uppe och sen göra i ordning en dagen efter där vi använder en av sidorna från follan. Den follan som redan finns då. Så där, nu ska vi ta och bära de här till nästa. Då är det bara att lägga ner stängslet. Jag brukar försöka se till så att man får de pinnarna som man ska trampa på, att de är inåt hagen. Det är egentligen bara det jag behöver fundera över. Och så gäller det att kasta pinnarna en liten bit som inte trasslar in sig i nätet. Sen är det bara att ställa upp dem. Nu vill vi ju inte koppla in elen, så man får bara försöka. Det hör lite försiktigt så man inte kommer emot det. Jag tar foten och spänner där nere. Och så bara trampa till. Grinden, den öppnar man så här. Den består av en riktigt kraftig pinne och sen så är det även ett liten plastgrej med ett stag där grinden sätts ner. Flyttar follan antingen varannan eller var tredje dag beroende lite på vad vi vill ha uppnått med marken där de går. Här vill vi ju att de ska sprätta upp all mossa till exempel.
så att gräset gynnas för virketågen. Så då har de fått gå en dag längre här. Jag vänder alltså nätet för att jag ska få, jag vill ha den som man trampar på inåt. Jag tycker helt enkelt att det är lite enklare. Då blir det ju så att den ena, den här sidan som jag sätter upp nu kommer ju bli sida i den i nästa som kommer. Och då kommer de ju åt andra hållet. Då tar vi nu och fäster ihop hörnet. Och då gör vi det med dem som sen för över elen också. Sådär, då är elen kopplad. Då tänkte jag gå hem och dricka kaffe nu. Och sen fortsätta med dagens göromål. Så ni får ha det så bra. Och jag säger hej hej från Sundhult.